För ett litet tag sedan då vi är här och skulle filma när jag flötesmetade mött. Men det gick inte jättebra. Så här såg det ut. Fisk! Detta kan jag säga är ingen mött. Där! Det är ju tur att de här iderna räknas som möttfiskar. Där! Detta kan jag säga. Detta är ingen mött. En till id. Som ni ser så fick jag bara id. Men det var så många som gillade den videon. Så då lovade jag att jag skulle åka hit igen och riktigt försöka fånga mött. Och med mig idag så har jag också Edvin. Han hade vägarna förbi. Så nu blir det en riktig möttsatsning här på några timmar på förmiddagen här. Och vi har faktiskt bytt ställe nu. Vi kör inte där uppe i ån utan vi har hittat ett ställe här bakom oss. Det är en liten lagun kan man säga. Som är lite grundare men mötterna kan gå in där när de ska leka. Och jag tror det är helt fullproppat med mött där. Eller för så hoppas jag det. För den här gången så ska vi, Edvin, vi ska fånga en mött. Eller två, eller ett par. För jag ska inte ha någon mer idar eller någon annan art. Det är mött som är på schemat idag. Du skulle inte ge mig ett rosa barnspö. Så går det med att ha några egna saker. Ja, men vadå? Jag brukar inte meta mött i vardags som du gör. Men ja, jag får se om det här funkar då. Ett sånt här hedligt och rövigt flöte som är så här klassiskt för meta. Vi får se om möttarna orkar dra ner det under ytan ens. Det är inte säkert. För det är rätt så grisigt. Är det ens vikt på? Ja, det var det faktiskt. Det var ett liten krok men det är bra när man ska fiska mört. Vi får se. Om jag kan få fisk på det här Tobbe, då betyder det att jag är riktigt bra metare, eller hur? Ja, exakt. Du har ju lite fusk där med ditt så här, proffsspö och sånt. Det var grisattack. Det var grisattack här. Vet ni vad det betyder när det plaskar sådär? Jo, det betyder att det är fisk här. Och, Va? Ja, men alltså, Nej! det är någon rovfisk här som försöker hugga på vitfisken som vi ska ta. Men jag hoppas bara det är mört, Tobbe. Men de ser ut att vara så här halvstora så jag tror det är mört. Och nu ska jag rigga upp det här tacklet. Och jag vet att när man köper såna här färdiga tackel så brukar de vara mycket längre än vad metspöet är. Så det man gör då det är att man får inte börja och knyta fast i toppen först. För då får du ändå klippa av och knyta om sen. För det brukar vara 2-3 meter längre än vad spöet är. Så då börjar man så här, veckla upp häcklan så här. Sen kan man fästa kroken i botten så här. Det finns ett litet hål där på metspöet. Sätter man i kroken där. Sen bara drar man linan ut med spöet. Ända upp till toppen här. Så får vi se här då, hur bra passar det. Där är toppen. Alltså det är typ seriöst 3 meter för lång lina. Så då kapar man ungefär 20 centimeter över typ så har man lite att spela med. Tobbe! Akta, det kom en grisorm här! Vad är det för det? Det är en huggorm. Ja, de kan inte simma dock, men... Nej, men vad är det då? Jo, det är det ju. Du, det där är livsfarligt, Tobbe. Det är snok, det är snok. Det är ingen snok, det är en huggorm. Nej, men titta på han, det är ju en sån randig buse ju. Ja, men huggormar kan inte simma. Fast det där är ju en huggorm. Nej, det är en snok. Han kommer ju till oss, Tobbe, spring! Skriv i kommentarerna här, är det huggorm eller snok? Vad jag vet så är inte snokar gråa med svarta ränder på. De är ju så här svarta med typ gult huvud. Men vad jag vet så kan bara snokar simma. Huggormar kan inte simma. Nej, men tänk om det är en huggorm som har lärt sig av en snok då. Och jag har ett lite mer proffsspö. Jag kommer börja med ett 7 meters, Edvin med ett 4 meters. Och det som är skillnaden mellan 4 meters och 7 meters det är att du kommer längre ut. Men det som är skillnaden på ett proffsspö och ett nybörjarspö, det här proffsspöet, även om det är 7 meter, 3 meter längre än 4, så väger det lika mycket som Edvins spö. Så är det mycket lättare och du kan ha mer precision. Och jag tänker att vi ska fiska med mött. Och mött så är maggot det absolut bästa betet. Om du inte ska ha riktigt stor mött, då föredrar jag majs. Men här är den ändå hyfsat stora, så jag tror att maggot fungerar perfekt. Den här kroken är en storlek 8 och den är egentligen lite stor när du ska fiska mött. Jag föredrar egentligen nummer 12. Men jag tror att eftersom det är så grisiga mötter den här åren så kan den fungera bra ändå. Om du inte gör det får jag bara byta, men jag vill inte knyta på en annan. Så jag börjar med den. Jag kör efter grismötta så jag sätter på 4 stora maggotar här. Det kommer... Jäklar vilken gäddattack det var där. Vi får se upp så vi inte kommer gäddor och äter upp oss. Nu är jag redo så jag tänker jag tar första fisken här, Edvin. Jag ska visa hur man tar en mött. Ja, nu får du upp till bevis nu då. Nu får vi verkligen hoppas att mötten är hemma. Så ser vi hur lång tid det tar. Jag bara tar och svingar ut flötet så långt jag kan. Och sen håller vi tummarna att det bara åker ner. Och sen så tar jag en stor mött. Ja, nu har du fått din tid där, Tobbe. Nu är det min tur snart, va? Där, nu har jag en. Nej, där. har du det? Ja, Nej, men skojar du? så långt tid tog det.
mött. Så Edvin, då har vi klarat uppdraget idag. Tack så mycket, se till att prenumerera, följ oss på Instagram, länkar i beskrivningen, gilla filmen. Ha det bra, tja! Tja! Nej, jag skämtar, vi kommer köra vidare. En fisk är inte tillräckligt. Vi ska se om det funkar med mitt barnspö också. Vi tar och släpper i denna och sen så är det din tur Edvin. Nu är det upp till bevis med rosa barnspöet här. Kan jag också få mört, Tobbe? Vad tror du ens? Nej, du är för dålig. Jag kommer ju typ en tredjedel av vad du kommer. Hugg nu då. Nu, tror du var något där? Jag kommer ju knappt utanför vasstråna här ju. Du kom ju aslångt ut här ju. Nu, ser du Tobbe? Det var något där. Det bara guppade ju till ju. Han kände att det var ett rövigt grisaflöte så han spottade. Jag fick den! Kolla hur stor mött. Den bara grisade sönder. Jag tror den är större än din Tobbe. Ja, men då får jag väl ta en större nästa kassa. Det är nytt PB på den här nästan. Årets första mört. Trevligt Tobbe. Nu ljuger du. Ja men alltså årets första mött på mete. Du har ju metat upp mötten isfiskar. Okej då, men årets första öppet vattenmört då. Fin var ändå. Tjock och fin. Men ska vi släppa i den här då så får du visa hur man Ta en större. tar en stor proffsspö då. Nu ska grisamötten upp. Så jag höjde flötet lite så jag fiskar lite djupare. Jag tror att de största brukar gå på botten. Och på direkten. Skämtar du med mig? Du har inte ens slänga i när flötet sticker. Där. Nej, det var Nej. mindre. Mindre, ha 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 ha. Får jag ta en till snabbis här Edvin? Gör det då. Så tar jag i med denna. Visa nu slita upp en mötta då. Där. Där. Han som slog där, nu kommer det hugga. Ut med den nu. Nu känner jag på mig att nu kommer jag hugga någonting bättre. Vi ser honom om du smackar på. Där. Där. Ja. Vad det fightar. Snart. Det fightar. Han Kom. sticker ju. Det kommer som en virvel. Du, den är ju fin det- ju. Det där är gris. Jag skojade innan. Men det var... Titta vad tjock. Oj, vad fet den är. Sjukt. Det ser ut som en padda ju. Jag sa jag ska ta grisamötten. Ska bara ta ut maggoten här. Han tog maggoten med bad intention alltså. Slackhugg eller? Ja, det bara slackade till linan. Och så var det en stor mött på. Så fighta, alltså jag har aldrig känt en så bra fight på en mött. Alltså, knappt ens en gädda. Vilken fin mött. Jag måste väga 2 hektar eller någonting. Får mäta man. Nej, jag vill fortsätta fiska. Det är för kul att fiska mött när du hugger varenda utlägg. 3 av 3 utlägg har jag fått mött på. Kul fiske då! Och vi har lyckats. Vi har lyckats Edvin. Nu släpper jag i denna. Inte en enda idiot idag. Det är så himla bra. Jag vill säga de är roliga att fighta, men det var ju mött som jag var ute efter. Så nu har vi lyckats att få möttar. Då får ni se till att trycka på gilla-knappen om ni vill se fler sådana här metefilmer i fortsättningen. Vad ska vi fiska nästa gång? Jag vet inte. Sarv kanske? Sutare? Brax? Mött? Har vi fiskat nu, men stäm kanske? Vet ens ni vad stäm är? Kommentera i kommentarsfältet om ni någonsin har fått en stäm. Så ska vi se om det stämmer. Det kanske stämmer, men nu är jag fasen taggad alltså. Nu ska jag ha en redig mött här. Och det känns så himla skönt med sånt här rödvitt flöte. Det är så här classic med Tobbe. Är det classic? Ja, men det är lite mer utmaning liksom med dina grejer. Det här är på riktigt. Kolla. Nej! Vilket mothugg. Det är det värsta jäkla grismothugget så här som de fiskar gädda bara sliter. Du har inte fått in rätt mött-teknik än. Nej, men han bara naggade lite där. Man måste hinna sticka iväg och vända maggosen liksom. Man måste ju dra till lite va. Kolla, direkt. Edvin. Ja men de hugger ju. De måste ju få fast dem ju. Här ser ni skillnaden mellan mitt flöte och Tobbes flöte. Mitt flöte är väldigt stort och jag har egentligen lite för lite bly på. Så att mörtarna de känner motstånd i mitt metertackel här. Och då spottar de ut. Men Tobbes, när de hugger så bara drar de ner den utan att känna. Och då vet man att mörten är på. Min bara guppar lite så här och det är liksom svårt att veta om mörten har tagit på riktigt eller om den liksom naggar lite i den. Det är därför jag har svårt att få upp dem här nu tror jag. Måste jag ha proffsflöten Tobbe eller duger inte det här rödvita eller? Vad är det som gäller? Nu då. Nyriggat med nya maggot här. Nu kommer det smacka på. Mitt går på botten lite ser jag i strömmen här. Nu är det mörkt. Nej. Du ser, de hugger, känner motstånd. Flötet guppar så här, så spottar de ut för de känner liksom att alltså, det här är något lurt med det här.
För det kan alltså vara värt att köpa till ett lite mindre flöte för att få mer fisk helt enkelt. Nu har... Ja, det är gris. Hov, Tobbe, hov. Det får ingen hov. Han sticker ju igen. Vad var det? Det var ju någon stor mött typ som bara flög. Den är också tjock. Alltså, möttfiskarna är igång nu. Det kan man inte säga annat. Titta vad fin den var. I med dig. Vi får ta en snabb till här, för nu är de igång. Nu är stimmet här och de är hungriga. Nu, är den på? Nu, där. Ja! Fin. Gris Tobbe. Sticker. Nej, han drar in i vassen. Det här var en riktig buse, alltså. Han bara hoppar och flög. Men det är ju rätt roligt där ändå, Tobbe, även att de inte är så här, alltså de är inte små, men det är ju inga rekordfiskar liksom. Men när man har sånt här litet metspö, ja. När man har sånt här litet metspö så är det faktiskt riktigt kul att drilla de här också. Bara för att gå av med ett rosa sånt här barnspö så får jag ta en till nu. Det kommer inte ta så lång tid. Det kommer ta typ 2 sekunder. 1, 2, alltså det är hela tiden på. Ser du? Ja. Nu. Där. Du, den här. Det är det minsta då. Nej du, den var inte att leka med. Den här var inte att leka med alltså. Så kan de se ut. Release. Då är det min tur då, Edvin. Okej då. Du ska ta en gris. En ännu större. Ungefär när vitsipporna blommar så samlas det mycket mött nära land för de ska leka eller ha precis lekt. Och då är det som enklast att fånga dem. Som ni ser nu så har jag mött på. Men jag har inte kastat ut något mäsk eller någonting. Utan de är här hur mycket som helst. Och det är inte bara den här ån som det är mycket mött, utan det är sjöar, älvar, åar, allt möjligt. Och det bara plaskar. Så det är bara att fiska nära in till land. Vid våren så här, i ungefär i södra Sverige så är det mellan april och maj där i skiftet som det brukar vara mängder med mött som är lätt att fånga. Sen, alltså jag får ju konstant. Och lite senare på sommaren, då går de lite längre ut i sjön. Då är det fan de större. Och då är de lite svårare och, alltså de är inte svåra att fånga, men det är svårare att ha sånt här hugg i varje kastfiske. Sista nu då. Detta är beroendeframkallande. Det är sånt här fiske man drömmer om när man tänker på möttar. Fisk varenda, eller napp i alla fall, varenda utlägg. Nu kommer det snart hugga. Där. Ja, det var lite stabbigare. Men nu har vi fått mycket mött här i denna sizen. Jag har aldrig testat detta på mött innan, men jag har faktiskt med räkor. Så jag tänker mig att de här små mötterna, de älskar maggot. Tänk om de större mötterna vill ha en liten räkbit. Ska vi ha räkfrossa, Tobbe? Vad gott! Det kan du räkna med. Så nu tar vi och sätter på en liten räka här. Och med räka så menar jag faktiskt majs här. För jag hittar inga räkor i min väska. De ligger kvar i bilen. Fast vi tänkte ju inte att vi skulle fiska med räka för tillfället. Men det får bli majs. Och majs är faktiskt ett riktigt bra bete på stora möttar. Jag har inte tagit mitt PB-mött på majs. Det har jag tagit på mask. Men jag har tagit många fina möttar på 6-7 hektar på majs. Jag tycker att små möttar, de gillar maggot bättre. Men ska man ha riktigt stora möttar, då är det majs som gäller. Det är nu den här stora kroken kommer till nytta. Det är därför jag hade på en stor krok från början. Så jag sätter på 2 stora majsbitar här. För att kunna se om man kan öka snittet på mötterna. Så detta kommer ju leva. Bra att testa runt lite olika beten, se vad som fungerar bäst för tillfället. Jag gör så här att jag drar upp flötet. Nu har vi inte mätt djupet här, men jag tror inte så djupt. Men jag tar och fiskar på ungefär 1 meter, så är jag nog väldigt nära botten här inne. Och det kanske kan hjälpa för att fånga något lite större. För oftast är det så att småfisken de går nära ytan och de stora de går närmare botten. Nu. Den är bättre. Det är ingen mört, va? Jag vet inte. Nej, det är ingen mört. Det är något annat. Vad har du nu fått, Tobbe? Oj. Jag har fått ett löv. Va? Den björk. Ett ekalöv. Nej, björklöv. Björknalöv. Nu är den inte riktigt still, men snittet gick upp extremt på fiskarna. Men den här björkna väger ju mer än alla andra möttar. Så kanon, check. Det är... Kanon, check. Förlåt, det var inte meningen. Du hade rätt med snittet, men du fick ju inte större mört, fick du inte. Nej, men du kan ju testa om du får det på mitt spö. Det kan jag göra. Hur känns det att köra med proffsspöet nu? Proffsspö med 2 stora XL Big Huge majskorn. Alltså nu kommer jag ta en stor, Tobbe.
Vad det skiter jag i. Bara en stor. Och ormen kommer, Edvin. Idiot, alltså den var ju precis här nyss. Du har fisk. Du, det här Tobbe. Vad är det för något? En björkna. En till björkna. Löven vill ha majs. Den var inte så liten då. Den var inte så liten. Det är mitt PB på björkis. Är det det? Jag vet inte. Jag har typ aldrig fått någon sån här. Kanske någon gång. Jag vet inte hur stor sån här björkna jag har fått innan. Men den här är ju 2-3 hektar typ. Alltså ändå hyfsad björkna liksom. 2 hektar då. Ja, men 2 hektar då. 2 hektar får jag för andra. Vad säger du, Edvin? Nu tycker jag vi har fått ganska mycket möttar, men jag vill ha en stor mött. Så vi sätter på oss våra GoPros och sen så tar vi och bara fiskar stenhårt en kvart. Och så ser vi om samtidigt då. Och så ser vi om någon av oss ska få en stor mött. Nu blir det mörtrace. Så nu kör vi. Där, jag så. Den Tobbe! Den var ju fin. Han är helt uppsittad av en gädda med, ser du? Jävlar! Men hur kunde den göra så hårt hugg? Ny art! Jag såg inte förrän nu. Var det stäm eller? Nej, den är id. Idioterna är tillbaka, fast mycket mindre. Det går ju inte att fiska mött i den här ån utan att få id. Eller det går inte ens så... Första gången så fick inte ens någon mött. Men nu är det i alla fall majoriteten mött. Så det är skönt. Ja, men nu kom den rackars i där ändå alltså. Ja, alltså det är ingen idé ens att fortsätta knappt. Men vi försöker ta någon mött till då. I med denna och sen så bara fortsätta och rycka och slita och allting. Dubbelhugg. Vad är detta? Det är en sarv! Saven! Och den är köttad. Ja, jag fick också det! Jag fick också det! Va? Från ingenstans! Va? Det här var ju helt sjukt av mig. Ja. Dubbelsarv från ingenstans. Har vi fått ännu en ny art och dubbelhugg på sarv. Dubbelsarven kom från ingenstans. Bland all mört så bara drev vi upp 2 sarvar samtidigt. Det var ju rätt otippat. Det var det verkligen. Och jag tror inte att det kommit in ett stort stim med sarv här. Inte så stort Nej, stim. Det är ju nej. bara sjukt ju. Sarven! Slänger väl i dem igen och fortsätter. Det kanske är stora sarvar här inne nu. Vi måste se det. Uppdraget slutfört. Vi fick en mött. Vi fick inte bara i den här gången. Check på den. Så det- Den är uppe alltså. Jag är så glad alltså. Det gick bra idag. Så om ni vill se fler sådana meterfilmer får ni trycka på gilla-knappen och prenumerera, så vet ni att ni vill se mer meterfilmer. Exakt. Så hörs vi i nästa meta-episod, för nu blir det mycket metspön här. Ha det bra, glöm inte prenumerera. Tja tja!